Välkomna tillbaka ska det vara. Det har blivit dags för Grupp D med mig, Andreas Nord, och min kollega Anton Blixt. Jajamän. Tjena Anton. Tjena, tjena. Taggad på att snacka lite mer fotboll? Absolut, jämnt. Härligt, härligt. Vill bara påminna om att 1kryss2.se/fotbolls-VM2022, där hittar ni all info ni kan tänkas behöva inför detta VM. Det är tv-tider, det är odds, det är nästa kommande matcher och speltips och guider och våra videos och mycket, mycket mer. Precis, allt kan tänkas vilja ha hittar du på samma ställe. Det är inte dumt. Det är fantastiskt. Det är taget. Vi ska snacka lite Grupp D. Det är Frankrike, Danmark, Tunisien och Australien som står på menyn denna gång. Där fransmännen äger det stora favoritskapet här i gruppen. 1,47 att gå vidare, eller vinna till och med. 1,04 att gå vidare. Ja. Är det 4% ränta här eventuellt vi tittar på, Anton? Hus och hem, 1,04, och sen drar de rött, dubbelt rött kort i första matchen och sen. Nej. Står man där. Nej, spela ansvarsfullt och sådär. Nej, spela ansvarsfullt. Bra att du påminner. Nej, men Frankrike äger det stora favoritskapet och det är väl såklart någonting de ska göra som gruppen ser ut. Ja, det är högst befogat. Mbappé, Benzema, Griezmann, Lloris i målet, det ser namnkunnigt ut. Ja, men det är väl just på central mittfältet. Det är lite glapp. Man saknar Kanté, man saknar Pogba. Det är klart, Pogba på klubblagsnivå har ju inte riktigt rosat marknaden på sistone. Men, nej, så är det. Sen Pogba på en bra dag är Pogba på en bra dag också. Men han är inte med här i alla fall, ska sägas. Nej. Så är det. Utmanarna till gruppseger är väl Danmark egentligen. Ja, jajamän. Frågan är, tror vi att Danmark kan utmana ett lag som Frankrike? På en bra dag kan de absolut störa Frankrike, tänker jag. Men då ska det verkligen vara att fullt påkopplade, allt klaffar, allt stämmer. Och ja, väldigt lite medvind. Det är lite så jobbigt som svensk att sitta och hylla danska landslaget, men det är svårt att inte hylla dem också, alltså, för att det här gänget ser så otroligt bra ut från det här lilla landet. Vad är det, 5 miljoner invånare som är i Danmark? Ja. Men man mönstrar ett landslag som, ja, som du säger, på en bra dag kan typ utmana vilka som helst, känns det som. De är så respektlösa, de bara kör. Ja, men tillbaka liksom. De två gångna åren, alltså kvalet, de blåser igenom med, var det 33 målskillnad? Och då var två av de tre insläppta i en betydelslös match mot Skottland när man redan var klara gruppsegrare. Ja, det är rätt sjukt. Visst, man kan säga att gruppen inte var jättesvår. Färöarna och Moldavien var med, men det var ändå Österrike, Israel som på en bra dag och sen Skottland. Liksom det 33 målskillnad på 10 matcher. Ja, tackar, tackar. Ja. Och sen har man ju givetvis senaste EM-turneringen i bakhuvudet när man tänker Danmark. Ja, det blev hela vägen till en semifinal där man föll mot England, va? Ja, börja i tragedi, men de slöt samman och imponerade. Ja, det är väl det också. Så Eriksen här, att han är med igen i landslaget och att han har kommit tillbaka till fotbollen. Så här, det är, varje gång man liksom ser hans namn dyka upp så man påminns ju såklart av händelsen liksom där. Ja, men dels att han kommer tillbaka, men sen på det sätt han kommer tillbaka också. Ja. Han kliver till United, han gör det bra där. Han nätar i första matchen tillbaka i danska landslaget. Ja, det är så det är lite fairy tale över hela det. Liksom. Ja, det är vackert. Hela Danmark är som en liten sagohistoria just nu bara. Det är många bra spelare de besitter ändå. Som sagt, vi vill inte hylla dem för mycket här, liksom danskarna, men det är ett bra landslag de har. Liksom. Ja, men hyllas den som hyllas bör. Ja, så är det ju. Absolut. Mjell, Höllberg, Schmeichel i mål. Kjær. Ja. Alltså det är många namn här som spelar på väldigt hög nivå liksom. Och frågan är ju om Danmark bara liksom, som vi tror i alla fall, tar sig vidare ur gruppen, så vet man aldrig. Kan de vara med och skrälla ett tag kanske? En liten outsider på en bra. Absolut. Ja, men som sagt, sjukt hög högsta nivå. Får de bra klaffa så kan de utmana vilket lag som helst. Ja, alltså. Ja, vi får väl se här när vi har gått igenom nästa kommande två lagen om vi har något spel där. Men Tunisien, Australien är de andra två lagen vi ska tala om. Kanske inte riktigt lika namnkunniga lag som namnen vi hittar i Frankrike och Danmark. Nej, det är väl två lite mer defensivt viktade lag.
alltså, har de någon som kan göra mål? Det är väl snarare frågan. Liksom. Det, kanske det, är man, det känns ju som att man är tvungen att vara defensivt viktade många gånger, sådana här lag. Ja, ja, men så är det ju. Och tittar man framförallt på Tunisiens resa genom kvalet, alltså det är tajt, det är tätt. De släpper 2 mål i baken på 6 matcher. Ja. Har en 0-0 och en 1-0 sen i ett dubbelmöte mot Mali. Alltså, jag har inte jättebra koll på Australien, det ska jag erkänna, men Ryan i målet känner jag i alla fall igen från FCK. Köpenhamn. Ja, precis. Jajamän. FCK där. Sen är det ju lite andra så spelare som de är ju inte på högsta nivå där, de är ju inte i Tunisien heller liksom. Nej, så att du kikar inför också den kvalgrupp Australien hade, och det, den är inte jätteskräckinjagande när man ställs mot Kuwait, Jordanien, Nepal och Taiwan. Det känns som man ska ta sig vidare. Alltså det är lite så deppigt när man ser Australien och sen typ inget Italien, liksom inget Sverige. Det är... Ja, det tar emot. Det gör det. Men de är också rankade sist i gruppen här, de här bägge lagarna, med god anledning. Och Frankrike och Danmark lär väl få en ganska enkel resa vidare till åttondelsfinaler. Jo, men det kan jag tycka. Men å andra sidan tycker jag att inget av de oddsen är direkt spelbart heller, värt att tillägga. Nej, jag tycker inte riktigt det heller. Det är väl eventuellt, alltså, om man ska kan sitta och klura lite på danskarna här liksom, och vinna gruppen. Men det är mycket som ska stämma ändå, och då kanske man hellre bara spelar dem i den matchen istället. Liksom. Ja, men då kan jag tänka mig att till och med bara gå på typ en kryss 2 eller plus 0,5. Ja, exakt. Man får liksom lite den garderingen. För att visst kan de ta poäng, men jag tror Frankrike löser gruppseger här mer eller mindre till slut. Ja. Vi pratade lite om det här sluta sist i gruppen oddset här på Expect. Vi har Australien till 2 gånger pengarna och Tunisien till 2,15. Och så satt vi och spekulerade lite, kollade igenom trupperna lite. Och det är ju lag som är svåra att sätta fingret på och att de ställs mot varandra. Det som talar lite tycker jag för Tunisiens fördel, utöver att man kanske har en aningen bättre trupp. Även om väldigt marginellt ska sägas. Så det är ju inte liksom... Det är inte riktigt lika långt att åka till Qatar och spela fotboll för dem som det är för Australien med ny tidszon. Och det kommer vara varmt, som sagt, vi har pratat om det tidigare. Och Tunisien känns väl aningen mer kanske lite fördel liksom, av de typerna av förhållanden. Så att jag kan tycka att Australien slutar sist i gruppen till 2 gånger pengarna ändå är smygintressant. Jag tror att Tunisien kan mäkta med och passera i alla fall Australien här. Jo, men det känns inte alls omöjligt. Då kikar jag på truppen som sagt och hittar även gamle gode Wahbi Khazri. Ja, just det. Vardags i Montpellier nu. Just det. Men de hade någon sån, sen hade de han, vad hette han då, som spelade i Köln, som jag flashade förbi där i mitt, kommer inte på vem det var. Elias Skiri. Skiri, tack. Han spelar ju Köln i alla fall. Nu är inte det någon superstar där liksom, men det finns ändå lite sådana här gubbar som spelar i skapliga ligor i alla fall liksom. Jajamän. Så att Tunisien får sig förtroendet genom att vi helt enkelt spelar Australien, kommer sist i gruppen till 2 gånger pengarna. Ja. Så det är speltipset från grupp D. Och inom kort så kommer även genomgången av grupp F upp på hemsidan. Så att, håll utkik efter det, så är vi strax tillbaka. Tänk att vi kör grupp E emellan också. Vi börjar med grupp E. Sen... Jajamän. Fint. Ha det bra allihopa. Ha det gott. Du har koll på mig, Anton. Jajamän.